väl Big Wave. Men jag vill köra Håsröjt först alltså. Åh, jag vill köra den här nya veckan alltså. Det är fan nice. Var det något explosive? Explosive är ändå som är cancer alltså. Nej, man, det var one shot liksom. Ja, men det är ändå som är cancer. Vi får bara invita bra DPSer för explosive. En VHR. Ingen mage, eller ingen ranged helst typ. Nej. Ja, Warrior, där har du en bra explosive killer. Inte ja, Oliver, han lär väl inte, han lär inte kunna targeta dem. Nej, det, om man, vi ska gärna en makro, sen ska det enda han ska göra är att döda explosive. Han ska inte göra något annat, så kör man. Bryn, vad fan vill jag duella mig för? Fuck you. Alltså det måste vara 1 miljard personer som söker den här raiden. Ja, no, det är för att inte bli invited ju. Nej, tydligen ser ju inte oss. Requeua till den. Kommer på topplistan. Big Raid. Ja, oh, visst. Men vem invited inte?